svenska kungar. Det ska gå slabba i soporna medan det blir dokumenterat. Men du, hur tycker du att Aftonbladet ska agera nu då? Ja, alltså jag tycker de bör omedelbart sätta sig och diskutera igenom saken. Och vad gäller den här fotografen så bör han se sig om. Det var ju väldigt bra sagt. Alltså just det. Va? Nej, men jag tänker att det var lite lurigt där, att man ser sig om och ser man en fotograf. Ja, ja. Ja, det var bra. Men det var vad ska lite... han se sig om efter det? Efter ett nytt bildspråk. Förstår du vad jag menar? Och då ja. Rymmer det svaret ju ganska många bottnar. Ja, jag känner inte. Du tycker att de ska agera Aftonbladet här? För nu ja, känns... alltså precis.